ut så där. Den ska vi om till A4 då. Men är vi edit sheet. A4. Så. Och så ska vi ta bort rutan där. Sen hämtar vi in loket. Jag tror att skala 1 till 1,5 lagom. Den ska inte vara skuggad och linjerna ska vara så. Sen ska vi göra en section av den där. Klicka på den vyn. Det ska ju gå uppifrån halva skorstenen ungefär och ner till hjulen. Högerklicka, välj continue. Sätter jag den utanför så länge. Så, men den ska flyttas ner hit och det går inte om man inte kopplar loss den. Välj alignment och break. Då kan jag flytta den. Sen nästa del. Börjar vi dit och skriver en parts list. Då väljer vi vilken vy. Jag kan ta den vyn. Då är det bara att klicka på de här. Sen klickar väl continue. Då är nästa. Ångpannan. Klicka. Continue. Till sist ska vi lägga in centrumlinjer på de här. Då kan man använda den funktionen, klicka på den linjen och på den. Vill man så kan man dra ut den lite längre. Samma sak med skruven. Vi ska ha en centrumlinje på ångpannan också. Men det går inte av någon anledning. Det händer ingenting. Det hamnar här istället. Utan då får vi rita in den. Då kan man starta en sketch på den här vyn. Och sen använder man line. För att göra en linje i mitten. Sådär. Flyttar upp den så att den hamnar i mitten. Så. Och sen vill vi ha en centrumlinje. Högerklicka på den. Välj properties. Och sen line type. Chain vill jag ha. Så, var det klart.